Alltså, ni vet att min röda katt brukar ju störa mig när jag spelar in videos. För att han inte får uppmärksamhet och så. Men nu har jag kommit på en idé för hur han inte ska störa. Alltså, katter gillar ju att ligga i kartonger. Så att jag ställde bara en kartong här bredvid. Så här har han krypit ner nu. Kolla. Hallå, Ville! Hej, Ville! Ja. Så att, nu har han lovat att han inte ska störa i alla fall. Han har lovat att han bara ska vara där. Men gud, jag har ju glömt att ta på någonting på läpparna, insåg jag. Alltså, det här var ju då inte planerat att detta skulle bli lite reklam eller så, men jag testar det nya sminket jag fick från IDC Color idag. Och jag har provat foundation, rouge, bronzer, ögonskugga därifrån. Så att, så jävla klumpig är man igen. Så att nu ska jag testa läppglanset i den här boxen. Men vad fan. Men jag hade tänkt på det här innan, men jag glömde det. För att precis när jag skulle spela in dem. Eller ja, jag hade sminkat allting utan läpparna. För att jag kom på när jag skulle göra det att jag glömt borsta tänderna. Och då ville jag liksom, alltså borsta tänderna innan jag fixar läpparna. Men det är förståeligt. Sen glömde jag helt enkelt bara att, ja. Nu är vi redo att köra. Och alltså, om ni inte har märkt det så är ju inte mitt hår grönt längre. Utan det är ju typ brunt nu. För att, ja nej men vi fick ju typ börja om från början med mitt hår då. Så att färger brunt och gjorde slingor i alla fall. Men jag gillar att ha mörkare hår så att, det blir bra. Alltså gud vad bra det här blev till läpparna då. Jag skulle trodde det skulle vara typ sån läppglans eller att det skulle bli så här äckligt som liquid lipstick så att det blir så här tjockt och man får panik för att jag hatar egentligen någonting på läpparna. Men det här blir matt och det känns faktiskt inte så hoppas det håller bra för att det vore ju grymt. Alltså vad var det här? Hoppas att det håller bra. Alltså what the fuck. Okej, men nu kör vi. Välkomna till dagens video i alla fall och jag sa att jag aldrig mer skulle säga så. Välkomna till en ny video men det gjorde jag i alla fall. Idag så tänker jag, alltså bara för att jag har löshår i så bara gör jag så här hela tiden. Jag ska försöka att inte göra det. Men idag så ska jag göra en video där jag berättar saker som jag stör mig på. Alltså, jag hade inte planerat att göra en sån här video. Men liksom, det kommer hela tiden kommer jag på saker som jag stör mig så mycket på så att jag bara... Jag gör en sån video nu. Jag vet inte exakt hur många grejer det är, men jag har en liten anteckning här på min telefon när jag skriver upp saker som stör mig. Och den har blivit ganska lång nu. Alltså jag tar inte med små grejer utan jag kommer ta med liksom de mest irriterande sakerna nu. I den här videon. Och alltså det är så störande. Egentligen så stör jag mig på folk som klagar på saker hela tiden. Så att, därför är det dumt att jag gör den här videon. Men skitsamma, nu, jag klagar lite nu. Okej. Okej, första saken. Alltså det här är så irriterande. Att jag blir så irriterad när någon gör det här. Alltså det är typ när man är på McDonald's. Och alltså folk, som ni vet, alltså man får så här brickan med maten. Ja, man har ju betalat för maten och allting. Så att rent tekniskt, man har ju liksom kanske rätt att göra det här. Men det är ju så här, då börjar de ju oftast ställa fram drickan, pommes. Och sen går de och hämtar hamburgaren eller vad man nu har beställt. Men det är ju när folk då inte kan vänta tills de har gått och satt sig. Utan de börjar fucking äta pommes medan man står i kassan. Alltså stå så här och bara... Alltså, stör mig så jävla mycket på folk som gör det. Alltså jag blir så... Alltså jag har jättemånga kompisar som gör så här och jag tycker inte att de är sämre människor för det är absolut inte. Och det är inte så att jag blir arg på dem när de gör det utan det är liksom bara en... Alltså jag bara känner en ilska inom mig när någon gör det. Alltså och mest störande är det ju när det inte är någon jag känner. Alltså om någon kompis gör det kan jag vara såhär men... Whatever. Men alltså när det är... Typ häromdagen när jag och Anton var på McDonald's alltså, och så var det någon jag vände mig om och så var det någon sån här som gjorde det. Alltså jag blev typ arg liksom. Snälla, gör inte det. Kan ni bara vänta tills ni har gått och satt er sen äta maten? Och om ni måste stå upp och äta maten så kan ni väl
i alla fall gå bort från kassan och stå någon annanstans och äta. En av er som stör sig på det här, för att det verkar, alltså när jag har sagt det här till folk att det här stör mig, folk bara, men alltså sluta, vad är det för fel med det? Alltså är det någon annan som stör sig på det här? Låt mig veta, snälla. Och en annan grej. Alltså det är ju, om man alltså går i en butik eller på stan, alltså när man går vart som helst egentligen, ni vet, om man går så här, precis mitt emot varandra. Och så börjar man hålla på så här, alltså folk bara vet, man ser man när man rätt, och man bara, vänster, höger, vänster, och så går båda åt samma håll så man krockar hela tiden. Alltså hur svårt skulle det vara om alla bara kunde lära sig att om man möts så, alltid höger, håll alltid höger, då blir det inte så, för då håller bara folk höger. Men ni vet, jag gör, om jag möter någon så går jag till höger, och så håller den människan inte åt höger också, utan den går åt andra hållet. Ja, då börjar jag gå åt andra hållet och då börjar den gå åt andra hållet och sen så går man så fram och tillbaka typ hur länge som helst. Jag hatar att vara så här nära människor, så då måste man stå där och hålla på och så här, vara skitnära den här människan. Håll höger när ni träffas, alltså alltid, hur svårt ska det vara, håll höger. Tredje saken som jag stör mig på, alltså det är när någon ringer och man inte svarar och personen lämnar ett röstmeddelande. Ja, det är inget fel med det, för jag lyssnar av röstmeddelanden, för jag svarar inte på nummer som inte jag har i min telefonbok, jag svarar inte på sådana nummer. Utan då är det jättebra om någon talar in ett meddelande, så vet jag om det är. Och så kan jag välja om jag vill ringa upp eller inte. Eller om man bara skickar ett sms då att, hej, det är jag, bla bla, ringer på, vad fan. Men folk som lämnar meddelande. Jo, hej! Det här är Lalla, ring upp mig när du har det här på telefonnummer, bla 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 bla. Alltså, om du inte tänker säga liksom vad du vill eller någonting annat i ditt meddelande mer än att jag ska ringa upp och sen lämnar ditt telefonnummer, alltså om du har ringt från det telefonnumret, då har jag ju det som ett missat samtal. Och om du säger ett annat telefonnummer, alltså folk som typ, folk som ringer ifrån ett nummer och så säger han så här, ring upp mig på det här numret, och sen är det ett annat jävla nummer som de drar snabbt där, man bara, ah, jo men för det är ju precis så att jag sitter ju här beredd med papper och penna på om du ska säga ett nummer som du ringer ifrån. Nej, utan om du ringer från ett nummer och vill att jag ska ringa på ett annat nummer, alltså skicka ett mail eller skicka ett sms, säg inte telefonnummer i röstbrevlådan, för att vem gör så? Alltså det gjorde man ju förr i tiden, alltså det är ju säkert gamla människor som gör så här. För innan hade man inte så här, man kunde inte se vem det var som ringde, men man kunde ju lämna meddelanden. Så att ja, då var man ju tvungen att säga det till sitt nummer, men vad fan, seriöst, sluta med det, sluta. En annan sak som är irriterande, som jag inte ens behöver förklara så mycket av, det är ju när folk använder så jävla mycket hashtags. Alltså jag själv suger på att använda det, jag använder det nästan aldrig, ibland kanske jag hashtaggar typ om det är något företag eller så här, bla bla. Men alltså folk som hashtaggar så här sjukt mycket och riktigt så här onödiga saker, typ hashtag himlen är blå. Man bara, vem skulle ens gå in och söka på hashtag himlen är blå, eller så här. Och så bara 500 miljoner hashtags, alltså sluta. Nästa grej nu då, nu vet jag inte ens vad det är för nummer, men i alla fall, när folk kör under hastigheten. Alltså, nu menar inte jag så här, okej, om det är 80, ni behöver inte ens köra i 75. Det behöver ni inte göra, utan är 80 så kan ni köra i 80. Jag förstår ju, det är okej om ni vill vara lagliga och inte köra i 80 än. Alltså fine, det kan jag ta då. Men alltså när ni ligger, alltså folk som typ kör så här 60 på 80-väg liksom, eller liknande. Det är så att man har en bil som inte går snabbare, eller som bil kan man inte göra någonting. Men okej, om ni verkligen känner att ni inte behärskar de här lite högre hastigheterna, då kanske ni inte behöver ut och åka på de vägarna. Och likadant, att om ni nu absolut ändå måste åka på de här vägarna, alltså då får ni ju för fan stanna, för att det är inte alla vägar alltså det går att köra om på, för att det kan vara så här. Typ vägen härifrån till GK, då är den så här liten, och så det är inga omkörningsfiler och de svänger lite, så man, det är inte jättemånga ställen man kan köra om på. Eller kan man ju, men om man vill riskera typ frontalkrocka med en lastbil så kan man ju köra om vad man vill. Men ja, men det finns ju parkeringsfickor, så att om du nu känner att du vill ligga 20 kilometer under hastigheten, alltså då får du la för fan stanna och släppa förbi bilarna bakom ibland. Då är det okej. Okay. Det är typ som, alltså om jag kör med hästtransport, då kan inte jag köra snabbare än 80, eller kan jag ju, men jag får inte köra snabbare än 80. Så om jag kör på en väg och märker att det bildas en kö bakom mig, då kör jag ju, så när jag kan så kör jag ju in till kanten och släpper förbi bilarna bakom. Alltså det är inte konstigt att folk hatar typ häst, alltså folk som kör med hästtransport. Jag själv hatar många som kör med hästtransport, för att många, så jävla många som suger på att köra.
Och sen klagar de på att alla bilar är så här respektlösa. Man bara, fast det är sjukt jävla respektlöst att köra så jävla långsamt och inte ens ge bilarna bakom en chans att åka förbi. Så att jag själv är en av dem som kör med hästsläpp, men jag är också en av dem som fucking hatar folk som kör med hästsläpp. Okej, nästa grej som jag stör mig på är alltså typ kommentarer som är så här, typ, ah, menar inget illa, men du är så jävla ful. Alltså nu var det kanske inte, men ni fattar grejen. Eller typ, alltså hashtag no hate, men du passar inte så bra i den hårfärgen. Alltså, hä? Seriöst? Hur går det ihop liksom? Inget illa menat, men du är ful. Man bara, eller, åh fan vad dryg du är, no hate. Man bara, alltså såna kommentarer, alltså, det är mer, alltså det här är mer irriterande när folk ska använda så här, skriva elaka saker och sen bara, no hate. Typ som att ni skulle komma undan med det. Alltså såna jävla människor, alltså jag blockerar dem direkt från kanalen. Så att om ni någon gång har skrivit så till mig och inte kan kommentera på min kanal så är det därför, för att jag tycker att ni är sjukt irriterande. Men, nej förlåt, nu var jag väldigt dryg känner jag. Men, alltså då är det bättre om ni tänker, om ni absolut inte, alltså för det första så behöver man inte skriva elaka saker, utan ni kan försöka hålla det för er själva då, för att det är antagligen något, om ni känner liksom att ni behöver sprida hat, då är det antagligen någonting som ni liksom inte mår bra i er själva, eller vad man ska säga. För att en människa som mår bra känner inte något behov av att sitta och hata på andra. Men om ni verkligen måste göra det, jag kan ta det, jag tar faktiskt inte så illa upp om ni gör det, för att jag vet att ni egentligen hatar er själva då förmodligen om ni skriver sådana saker, men vad fan. Skriv det bara då. Lägg inte till något jävla no hate eller inget illa menat. Alltså, sluta. Alltså det här är typ min drygaste video. Alltså jag framstår kanske som dryg i vissa videor, men här, när jag bara berättar en sak jag hatar så förstår jag att jag känns riktigt dryg. Oh ja, whatever. Alltså en annan sak nu då som stör mig så mycket. Alltså det är, alltså bara för att jag har, alltså ganska mycket tatueringar och sånt, så att, alltså framförallt när jag, om jag är ute på krogen, vilket inte är ofta längre, men när jag väl är det, alltså skojar jag inte, det är alltid, alltid folk som kommer fram och tror att bara för att jag har tatueringar, då är det helt okej att de bara tar tag i min arm och bara drar iväg den och bara, åh gud, så titta på, gud vilken fin tatuering. Man bara, ja, alltså okej, om ni vill titta på tatueringen, fråga då, det är helt okej, men att bara för att jag har en tatuering så kan ni för fan inte ta tag i mig och dra i mig. Jag hatar när folk rör mig, och så sagt, när folk som jag inte känner rör mig, alltså det är typ värst jag vet. Så då blir jag svinlack och bara, jag blir väldigt arg när folk gör det. Och likadant, alltså bara för att jag råkar ha tatueringar, så är det så här. Och både den förra grejen och den här, alltså det är nästan bara så här lite äldre män som gör det här. Så kommer fram och bara, åh gud vilken schysst tatuering, var du ute någonstans? Så jag bara, ut den där, åh jag vet själv, funderar jag på om jag ska tatuera in den drake här, va? Vad tror du om det va? Och vad tycker du att jag ska göra den, vad tror du den kan kosta? Alltså, bara för att jag råkar ha några tatueringar, så för det första, vi känner inte varandra, jag är så jävla ointresserad om du funderar på att göra en dragtatuering på din arm. Alltså jag bryr mig inte ett jävla skit. Och jag har inte en jävla aning om vad din tatuering kommer kosta. Du kan lika gärna fråga mig hur långt ett snöre är till exempel. Jag har inte en jävla aning om vad din tatuering kommer kosta. Och jag vet inte vad heller vad du ska göra den någonstans. Jag har gjort mina tatueringar på olika ställen och ja. Men alltså sen, inte alla, alltså det finns de som är jättesmina, många bara, åh fin tatuering, får jag titta? Jag bara, åh självklart. De bara, åh jag har också lite funderingar på att göra en. Åh kan du rekommendera något? Alltså det finns helt olika sätt att säga det här på. Jag har inga problem om folk vill kolla på tatuering eller fråga, men alltså allvarligt talat, särskilt gubbar som bara ska dra i armen för att titta och sen berätta om att de själva funderar på att göra en tatuering och funderat på det ett tag. Fan är det som låter ute? Ja. Låter typ som det var någon slags stridsflygplan. Nej men nej, i alla fall, och gubbar då som berättar att och vet jag själv har funderat ganska länge på att göra den här tatueringen. Man bara, ja fast alltså du är typ så här 50 år och du har du funderat på dig i 30 år, då kanske det är dags att göra den nu, eller så kan du fortsätta fundera på det livet ut. Alltså. Ja, en annan sak som är riktigt irriterande, som jag vet många stöds på, det är när man går in i en butik och den som jobbar i butiken direkt kommer fram så här och ställer sig så här nära och bara,
Vill du ha hjälp med någonting? Man bara, nej, jag vill inte ha hjälp med någonting. Alltså, det är en sak om man kommer in i butiken och alltså personalen bara, det är bara att säga till om du vill ha hjälp med någonting. Man bara, tack så mycket, vad gulligt. Men när folk bara går fram direkt så, precis som att man ser ut som en alien som inte vet vad man gör där och bara, kan jag hjälpa dig med någonting? Typ, man bara. Och ännu värre när man står typ i provrummet, alltså jag provar inte ens kläder. Bara för att man råkar stå och titta på några jeans så här och så kommer man fram och bara, hittar du den storleken för saker? Man bara, ja, jag hittar den storleken för saker. Eller annars så bara, ah nej, men du får gärna hjälp mig att leta efter den. Jag har själv bara letat i 10 sekunder, men visst, hjälp mig att leta du. Ja, och så ska man gå in och prova. Och så hinner man knappt. Alltså man hinner liksom inte ens få av sig sina vanliga byxor. Och sen så bara, när man sticker över huvudet och bara, hur går det här inne, passar de? Och det ser skitbra ut på dig där. Man bara, ah, fast jag har ju inte ens då tagit på mig de här då. Men ja, men tack för att knacka innan du går in och så. Irriterande. Jag förstår ju att de som jobbar i butiken, det är säkert deras chefer som säger till, åh, ni måste vara på kunderna och lalla. Men ja, så att ofta är det säkert chefernas fel. Men vad fan, var lite mer. Fråga eller säg så här, säg till om du behöver hjälp. Det föredrar jag mer än att bara, kan jag hjälpa dig med någonting? För då känner man ju sig som en alien. Och då har man bara, nej. Ja, och en annan sak som, alltså, det är mest gamla människor som gör det här. Det är typ, okej, nu tar vi McDonald's som exempel. För det var på McDonald's förra gången det här hände. Och jag gillar McDonald's ganska mycket, så det är det ganska ofta. Det är ju om det är typ 2 kassar öppna, men att det är en kö för att det ska gå snabbare. Alltså ni vet, ibland är det så en kö och sen är 2 kassar öppna. Och så går man liksom till den som blir ledig först. Nej, men när det kommer in pensionärer då. Okej, nu fördomar. Men jo, men det är faktiskt framförallt pensionärer. Då går de bara fram och ställer sig direkt bakom. Och folk, alltså det är irriterande i sig, men pensionärerna fattar kanske inte riktigt där. Men du vet, folk vågar inte säga till, så står de så och viskar kön och bara, gud, nu gick den före och lalla. Alltså jag blev aslakt. Det var ju bara ett par dagar sedan faktiskt som en pensionär gjorde så. Och sen när det väl, när den blev ledig, då bara tryckte jag mig framför och bara, dö, jag var nog före dig va. Okej, jag är ju ganska kanske dryg av mig så, men när folk inte fattar kösystem helt enkelt. Om någon gör fel i kön så måste ni ju för fan säga till också. Ni kan inte bara stå och klaga utan att säga till, för då kommer den människan aldrig lära sig. Nu är det faktiskt sista saken jag ska berätta som jag stör mig på. Nu har jag spelat in då i typ 20 minuter när jag bara har suttit och varit dryg och hatat. Men det här är sista grejen jag lovar. Alltså det är det här med cyklister. Alltså jag själv kan ju typ inte cykla. Eller jag kan cykla, men jag kan typ inte, vad ska man säga, manövrera cykeln så bra, heter det så. Alltså jag kan ju cykla rakt fram. Jag är inte så bra på att svänga. Jag är inte så bra på att bromsa. Så jag cyklar inte helt enkelt. Men det är inte bara för att jag är avundsjuk på folk som kan cykla som jag säger där. Utan jag stör mig faktiskt. Alltså det är ju när folk ska cykla mitt i vägen. Alltså här är vägen. Det här är vägen. Och det finns en cykelbana där. Man bara, kan ni cykla på cykelbanan då? När folk cyklar mitt i vägen fast det finns en cykelbana bredvid. Och okej, okay, ni som har såna här snabba cyklar då, det är ju framförallt de då som cyklar mitt i vägen. Men de cyklar ändå mitt i vägen och cyklar långsamt. Men jag vet inte, det kanske inte är bra underlag eller någonting på cykelbanan. Så fine, okej, okay, att ni ska cykla på vägen. Bara det är störande i sig att ni inte kan cykla på cykelbanan utan ni ska cykla på vägen. Ja, men inte nog med det då, utan ni ska cykla mitt i vägen. Man bara, kan ni, om ni måste cykla på vägen, kan ni typ hålla er kanske lite i kanten av vägen. Kanske inte behöver cykla mitt i vägen. Jag vet inte. Så att det var i alla fall, jag tror det var typ 10 saker som jag stör mig på. Och jag känner att jag själv är sjukt störande när jag bara sitter och stör mig på allt det här. Men om det är så att ni stör er på någonting som jag också stör mig på, så snälla kommentera det. Och ifall det är någonting som jag stör mig på som ni bara absolut inte ens fattar hur jag kan störa mig på, så får ni jättegärna kommentera det också. För att jag själv har börjat tycka att det är väldigt kul att se på såna här videos. För att ibland när folk berättar saker de stör sig på, så sitter jag bara så här, va? Alltså hur kan man störa sig på det? Men ja, det är ju väldigt olika i alla fall. Och hoppas att ni inte tyckte att jag var alldeles för dryg i den här videon. Om ni inte gör det då, om ni inte tycker att jag är för dryg och ni inte redan prenumererar på min kanal, så får ni jättegärna trycka på prenumerera-knappen här under min kanal också. Så syns vi i nästa video. Hej då!